Corona. Mina vänner, direktörerna från Telia Sonera, 21 miljarder kronor. De påstår att de gett till olika kontakter till en amerikansk man som de vet inte vad heter han och de vet inte var han bor. De påstår att Karimov dotter av Uzbekistan president fått 3 miljarder kronor när Karimov dotter Gunara Karimova kommer till Schweizisk bank. Hon inte hittar en endast öre, en endast cent. Pengarna går till direktörerna fickor. Ni måste veta att fickor av dem är jätte djupa. Migrationsverket betalas budget 65 miljarder kronor årligen. Men att balansera budget, de hittar miljöavgifter. Att om vi har flygplansskatt på miljö, då flygplan ska inte skita längre kolmonoxid eller koldioxid. Bilarna ska straffas. Bensinen, prisen ska gå upp. Vi måste protestera för våra rättigheter och knuffa dessa tjuvar från Rosenbad och olika departementet att de ska lämna sina stolar och vi kräver ny val. Yeah! Val är förfalskad. Vi har en misslyckande svetsare som sitter där som statsminister. Vi har icke utbildade människor som sitter på högsta poster. Vi har tjuvar och banditer som tjuvar statlig budget och statliga pengar. Vi kräver pengarna tillbaka till staten. Ja. Om de ska få sina flyttningar, ta dem i sina egna bostäder. Och de kan få en hönsodling eller kaninodling, vad som helst. Ni behöver inte att gå bort. Titta vad händer i Rinkeby, i Tensta, Malmö, Göteborg, Örebro, Uppsala. Varje dag sköts några människor. Varje dag gamlingar rånas. Igår en dam, 85 år gammal, var rånad i Trelleborg. Det kan inte gå utan straff. Vi måste utvisa banditer, narkodealers, rånare av guldaffärer, rånare av växel, om de har utländsk påbro tillsammans med deras familjer och spelar ingen roll om deras barn är född här eller inte. Ut härifrån! Mina vänner, jag säger till er att kriminalitet här försvinner. Myndigheterna gör allt att kriminella ska behållas hit. Därför att advokaterna får jobb, åklagare får jobb, domare får jobb. Men om advokater, åklagare och domarna ska få jobb, då att de ska åtala olaglig regering som tjuvade valet. Ni måste veta att fattigdom av detta land är mer och mer på väg. Pengarna försvann från kommunen. Det finns inte en endast kvadratmeter som tillåtes att det ska bli byggnadsföretag som ska bygga om politiker inte får minst 30% underbord från byggnadsföretag. Vad händer här i Slussen? Folk protesterar mot Slussenbygge, men de gör det bygge mot vår vilja. Hallå, ingen är ansvarig någonstans. När vi tittar på direktörerna av Telia Sonera, de är frikända. Men varför? Därför domare fått underbordpengar, åklagare fått underbordpengar, utredare fått underbordpengar. Sverige är en av mest korrumperade land i hela världen. Det är inte tillåten att sägas någonstans att här går bribes för kontrakter, för jobb eller företag som ska få jobb. Om någon är företagsägare och de ska få städfirma att städa någonstans som i Danderyds sjukhus, de måste betala underbord, kontrakt och då de får kontrakt att städa, mina vänner. När vi tittar vad händer i stadshuset här, kan vi göra en oberoende kommission och utreda var pengarna gått från staten och kommunen.
När vi sett under Reinfeldt-tiden såldes apotekerna för 7 miljarder kronor. Var gått dessa 7 miljarder kronor? Vi säger inte. Med Maud Olofsson, hon behöver inte vittna. Men det är inte Maud Olofsson fel. Det är allihopa fel då tiden som sitter i Rosenbad och olika departementen. De är kleptokrater. Vad händer med fonderna? Och fonderna som pensionfonderna som Mr. Don Persson lånade 395 miljarder från pensionfonderna. Om de är tillbaka eller inte, fråga er nu. Varsågod. Men han har sin torp. Han trivs i sin torp. Carl Bildt, han får sin fiskstuga i Adriatiska havet. Därför Richard Holbrooke placerar honom som Balkanmäklare. Och Carl Bildt är CIA från ålder av 20. Och belånas som statsminister, utrikesminister och olika fredsmäklare angående USA-intresse. Ni måste veta att Sverige är på väg till total bankruptcy. Pengarna för Telia Sonera översättades i US dollar likadan från 100 miljarder kronor. Dessa pengar som försvann genom neonaffären. Pengarna fanns i holländska Antiller och Jungfruöarna i Karibiska havet. De är allihopa oskyldiga. Men om jag tjuvar den jacka som jag lånar, jag måste placera den jacka i min lägenhet, i er lägenhet eller något annan lägenhet. Men den jacka finns fysiskt. Vär är pengarna utreda nu? Ja, bravo!